Att idag inleds hovrättsförhandlingen mot morddömde Peter Madsen efter att han överklagade domen i tingsrätten. Madsen och hans försvar ville se ett kortare straff. Och på plats utanför domstolen så har vi vår reporter Therese Cedergren. God morgon, Therese. Vad handlar det här om egentligen? Ja, god morgon. Det här är ju många, framförallt Kim Walls anhöriga, som tycker det här kan vara ganska jobbigt att det dras upp i rätten nu. Men det här handlar ju framförallt om att Peter Madsen då vill ha ett kortare straff. Han har ju accepterat att han är skyldig till mord, men straffet ska alltså bli kortare, tycker Peter Madsen. Jag har med mig en av Danmarks rättsexperter här, och jag ska börja med att fråga dig, vad tror du? Kommer han kunna få sitt straff sänkt, tror du? Alltså, möjligheten finns. Det var ju en delat domslut i byrätten. Så nu har vi på det här sättet en möjlighet för 6 domare att avgöra om man ska lägga straff. Hur pass vanligt är det att om man har fått livstidsfängelse i byrätten, som är alltså tingsrätten på svenska, alltså hur liksom vanligt är det att man får straffet sänkt? Det är inte vanligt. Alltså det här är ju ett så bestialskt mord, så jag tror inte, min personliga åsikt är att det inte kommer att hända. Men det finns en risk för Kim Walls att det här är så, att det kommer att bli sänkt. Och vad innebär det om han skulle få straffet sänkt? Men alltså, man har ju yrkat förvar i andra hand om det inte blir livstid fängelse, men där finns ju också möjligheten att få ett tidsbestämt straff. Mellan 12 och 16 år brukar straffet vara, om det ska vara tidsbestämt, som tredje möjligheten. Och när kan då Peter Madsen de facto faktiskt vara tidigast ute om han skulle få straffet sänkt? Vanligtvis så vill det vara efter 2/3 av straffen. När det är livstidsfängelse är det tidligast efter 12 år i fängelse man kan komma fri igen. Det här är ju ett väldigt speciellt fall, och jag menar, hur påverkar det danskarna här idag att man nu kör igång i danska hovrätten? Jag tror det är mer i Sverige det här uppe. Alltså det här är ju ett vanligt prövning. Madsen har ju ingenting att förlora för att överklaga den här delen. Han har fått lagens högsta straff, så det kan ju bara bli samma eller lägre. Men det är ju ändå så att det är ändå mord. Han har ju accepterat det. En del kan tycka det är lite väl magstarkt att han vill ha sänkt straff. Ja, alltså man kan ju känna så. Men den var ju delad i hovrätten. Och där är det inte i hovrätten, i byrätten eller tingsrätten här. Så där finns ju skäl att pröva att få 6 domare att kolla på straffens längd. Tack så mycket för att du var med oss. Ja, vi får se alltså hur det går här i förhandlingarna i hovrätten, som är under 3 dagar här i september. Tack så mycket, Therese.